ni har hört om det i nyheterna. Svenskarna röker allt mindre, men användningen av vitt snus och e-cigaretter ökar kraftigt. Det här visar en ny rapport från CAN, Centralförbundet för alkohol- och narkotikaupplysning. Vi säger välkommen till Mats Ramstedt som är forskningsansvarig på CAN. Välkommen. Ja, ni har ju undersökt. Tack. Totala konsumtion av cigaretter och snus de senaste 20 åren. Och då kan man ju notera vart återbarkar. Hur ser det ut i stora drag? I stora drag så kan man säga att rökningen, alltså av tobakscigaretter, har ju minskat kraftigt med drygt 40% under den här perioden. Idag röks 610 cigaretter i genomsnitt per vuxen svensk. Det var över 1000 då för 20 år sedan. Mm. Däremot så har ju tobakssnuset ökat under den här perioden med 65%. 47 doser per invånare i snitt idag. Det var under 30 då för 20 år sedan. Det är två stora viktiga utvecklingstendenser. Men sen har vi ju det här med nya nikotinprodukter som vi har mätt för första gången utifrån försäljningsdata. Mm, just det. Och kunnat bekräfta det man har sett i tidigare undersökningar, att det är väldigt stora ökningar mellan 2021 och 2022. Ja, det är unga som lockas. Ja. Grotta i statistiken lite närmare. Vi börjar då med cigaretterna och titta på det. Och som du är inne på där, att det är ju över tid en ordentlig nedgång. Vad beror det på? Det är nog en rad olika faktorer. Dels har man ju bedrivit en väldigt aktiv och restriktiv tobakspolitik med rökfria miljöer i allt större utsträckning. Mm. Priset på cigaretter har ökat kraftigt under den här perioden. Som sagt, det är svårare att röka på olika... Och på något sätt har värderingarna runt cigaretter också förändrats och blivit mer restriktiva. Mm. Och allt det här sammantaget tror jag pressar ner rökningen. Mm. Det är liksom noll coolt idag att röka. Ja, att det har blivit som en attitydförändring. Det skulle jag tro att det är definitivt jämfört med hur det var tidigare. Och samtidigt så sa du att de här andra typerna av nikotinprodukter då, som vi pratar om... Till exempel detta. ...ökar jättemycket. Alltså har det ett samband? Kan man säga det? Det vet vi inte. Mm. Det vet vi faktiskt inte. Vad vi kan säga är att om man tar hänsyn till ökningen av e-cigaretter så är ju inte rökningen av tobakscigaretter lika stor. Eller rökningen av cigaretter är ju inte lika stor om man tar hänsyn till det. Mm. Sen är det väldigt svårt att översätta de här uppgifterna om e-cigaretter till vad det motsvarar i cigaretter. Och här handlar det om vätskor som man har i e-cigaretter. Och här är ju tendensen att det används ju för rökning, så klart det här speglar en ökad användning. Och från 2021 till 2022 så är det ju mer än en tredubbling. Mm. Det här såg man ju bland unga framförallt enorma ökningar just 2022. I användning av e-cigaretter, där man frågar ungdomar om användningen. Och det är framförallt bland unga vuxna som det här är utbrett. Mm. Och vet vi varför de börjar med detta som även kallas för vape? Ja, vaping, det är väl delvis en att det har marknadsförs ganska hårt. Och det har riktat sig också mot unga i utformningen av e-cigaretter. Och man har använt smaksättningar som man antar tilltalar unga. Mm. Det är en av förklaring. Mm. Och något som också ökar då är ju vitt snus. Mm. Har folk bytt ut liksom det vanliga snuset mot det här vita? Vi tror inte det är någon större utsträckning eftersom vitt snus, både tobaksnus och vitt snus har ökat för det första. Mm. Och sen blir ökningen betydligt större när man tar hänsyn till vitt snus. Sen är det också så att det är stor del kvinnor som använder vitt snus. Och det är en grupp som tidigare inte har använt det traditionella tobaksnuset så mycket. Så att det, jag skulle nog säga att det här framförallt är ett påslag till snusen. Ja, utöver första hand. Men det är min tolkning. Vi har inte analyserat det närmare. Nej. Men det är så det ser ut i data. Men det finns ju en oro då för att framförallt unga människor ska börja använda de här nya produkterna, vitt snus och e-cigaretter. Vi ska höra Cecilia Magnusson. Jag har hört den i nyheterna tidigare också. Mm. Professor vid Karolinska institutet. Hon säger så här till TV4-nyheternas Åsa Stibner. Vi har pratat om det vita snuset som marknadsförs tydligt mot kvinnor och nu mot unga människor i hela världen. Men vi har också de här e-cigaretterna. Och de är till viss del, de har ju ökat ännu mer. Och de är till viss del en marknadsföring som man kan bli ännu mer upprörd över. För där marknadsförs det också mot barn. Och vissa av de här produkterna ser ut som godis eller som såna här fina färgpennor och sånt som barnen kan ha, föräldrarna vet inte ens om vad det här är för något.
Ja, och ni är inne här på den här marknadsföringen då, som liksom lockar in unga. Ja. Ni tror att det kan vara en anledning till att de absolut är så populära. Ja. Men vad vet man om liksom hälsoriskerna med de här produkterna? Det här är ju väldigt nya produkter, så att man vet ju egentligen inte så mycket. Det har inte funnits tid att göra forskning på vad som händer, framförallt inte på lång sikt. Men det man vet är ju att nikotinet i sig är ju skadligt och har vissa risker, till exempel hjärt-kärlsjukdom. Men framförallt också att det här är såklart beroendeframkallande. Mm. Och det i sin tur menar man leder till att man får en ökad sårbarhet för andra beroenden. Och vissa sådana tendenser har man sett, att de som använder de här produkterna har också en större tendens att börja röka tobaksigaretter. För att annars så menar väl då, om man ska försöka få en positiv spin på det, att det är bättre att använda sig av vitt snus, en e-cigarett, än att röka en traditionell cigarett, för cancerkopplingen finns inte där på samma sätt. Nej men så, det kan man väl säga att det ligger ju någonting i det också. Men samtidigt så är ju kanske inte det bästa alternativet om man ska få rökningen att minska att man satsar på den här typen av produkter, lågriskprodukter. Rökningen var ju på väg ner även bland unga tidigare, och för den delen snusandet också. Och där har ju trenderna vänt genom att man har satsat på de här produkterna. Och det tycker inte jag, vill man få ner rökningen så tror jag inte att det är... Att man ska ersätta den? Nej, jag tror inte att det är det bästa sättet i varje fall. Mm. Vad efterlyser ni då i form av forskning till exempel då på de här nya produkterna, eftersom vi inte vet så mycket om hur de faktiskt påverkar oss i längden? Nej, det är klart att hälsoriskerna är viktiga att följa upp framöver, även långsiktigt. Det är klart. Och även också vad kan man göra för insatser för att påverka användningen? Vi märkte ju till exempel att den här åldersgränsen för vitt snus som infördes förra året, den verkade inte ha någon större effekt, utan ökningen fortsatte bland unga när det gäller vitt snus. Så att det är också en utmaning. Vad ska man göra för att kanske minska den här rekryteringen? Vad har ni för svar på det? Nej, jag har inget svar just nu. Det har jag faktiskt inte. Men det finns ju många andra sätt att göra produkterna mindre tillgängliga för barn, till exempel unga. Att man inte har smaktillsatser som är direkt tilltalande för unga människor. Det är ju sånt som har diskuterats. Mm. Att man inte ska tillåta det.